blood, so many years stay on. Thank you.
stämmer linjär. Och henne är ljuv, eller hur, eller hur, eller hur, linjär. Och vem som helst duger, eller hur, eller hur, eller hur, linjär. Vi är liv och ljus.
gick åter utan ord. Vi är de ingen tänker på. Vi är ett och allt. Ett och allt. Livets, livets. Sitter överst och har makten i sin hand. Men
medan de som lever nedanför de lider. Men den där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla dem som genom mat ska pyramiderna till sist bli deras grav. Yeah.
Tack för det! Tack för det! Jag förstår. Long, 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 long.
sorg när de gick, eller vilken väg de tog. Var det någon av dem som sa varför de måste gå? Ja, det måste vara att jag slumrat till. Jag tror de glömde stänga dörren, det känns som de blåser det. Skulle de säga mycket, jag älskar dem allihop. Hur mycket de betytt för mig, men kanske de förstod. Jag tyckte jag hörde rösten någonstans långt bort ifrån. Det lät som folk som sjöng. Kanske var det dem. Thank you.